Arboga kommun drar nu till hösten och med projektstart vårterminen 2021 igång två parallella projekt. Båda med fokus på att stoppa och förebygga våld och kränkningar i skolan och på fritiden. Projekten går under namnet Agera tillsammans och MVP, Mentorer i våldsprevention och riktar sig till barn och ungdomar i mellan och högstadieskolorna. För det förstnämnda har kommunen erhållit 200 000 kronor i projektmedel från Sveriges kommuner och regioner, SKR. Och För att Agera Tillsammans är det kommunen själv som öronmärkt 230 000 kronor för projektet.